Det rör sig om en person som stal ett stort passagerarflygplan och lyfte ifrån flygplatsen Seatac i Seattle på den amerikanska västkusten. Flygplanet jagades sen av militären innan det kraschade i ett sund utanför Seattle. Och det vi ser här nu det är en film som visar hur det här flygplanet då flyger och jagas av de amerikanska militärflygplanen. Och, eh, flygbolaget Alaska Airlines bekräftar nu också på Twitter att det är ett av deras plan det handlar om, en Horizon Air Q400 som stals igår. Och Flygbolaget skriver också på Twitter att de inte tror att det fanns några passagerare ombord. Men det är alltså ett flygplan, ett stort flygplan som har stulits ifrån Sitac-flygplatsen och Därefter har det alltså kraschat i ett sund utanför Seattle efter att ha jagats av amerikanska militärflygplan.